Tjock rök sprider sig över Uppsala efter att en 1000 kvadratmeter stor industrilokal har börjat brinna. Aftonbladets Jonathan Pineiro Diamant, du är på plats på Fyrislund där det brinner. Jonathan, den här brandröken som du pratas om, hur känner du av den? Ja, när jag kom åt det här hållet så blåste det upp mitt håll, så då kände jag absolut av den. Ja, men i form av en stickande lukt, sen beror det blåst. Det är ganska mycket också, så det beror lite på vilken riktning man befinner sig, vilken man känner av den. Men absolut så är det en stickande lukt i näsan när man kommer hit. Mm. Och det här arbetet på plats, vad har du kunnat se av det? Är det mycket räddningstjänst på plats och sådär? Ja, räddningstjänst av alla former. Brandkår, polis, ambulans har varit här vad jag har kunnat se. Och ja. Mest brandmän förstås, men också polis som håller ordning så att ja, för att de ska kunna göra sitt jobb här. De har spärrat av en gata och så vidare. Och man får inte gå överallt här heller. Mm. Och jag såg också där bakom dig, Jonathan, att är det branden vi ser precis i bakgrunden? Ja, exakt. Mest rök just nu, men vad jag kunde se så såg jag några eldflammor och ja, men, kort därefter mycket rök därifrån. Jag såg ett antal brandmän på plats just där också. Jag gissar att någonting släcktes just där då. Men jag såg inte mer än några få eldsflammor jag kunnat se. Och man har också hört om att man har rapporterat att släckningen går som en skap. Tack Jonathan Pinero Diamant som alltså är på plats på Fyrislund i Uppsala där det brinner i en industrilokal. Och precis som Jonathan nämnde så är det här släckningsarbetet på väg att ta slut. Vid klockan 20 förväntar sig räddningstjänsten att man ska vara klara med det arbetet. Och sen ungefär 6:30 på onsdagskvällen säger man att branden är under kontroll. Och det är alltså en 200 kvadratmeters bit av industrilokalen som fortfarande brinner. Den delen av lokalen kommer att få brinna ner. Vi på Aftonbladet, vi kommer såklart fortsätta att hålla dig uppdaterad. Så länge säger jag tack från studion.